Då har Strömbergsson två av två då, enligt våra experter. Här kommer tredje exemplet. Mohamed Bangoura, efter den här frilägesfrisparken, om vi säger så, får bollen på sig i muren i den här situationen. Och det är alltså en handsituation vi undrar över. Straff eller inte i fråga? Ja, det är straff, därför att han gör sig större. Det är på samma sätt, man ser han hoppar ut med armen. Och även fall spelaren bakom honom hade tagit bollen, så gör Bangoura sig större. Och det är ju en grundregel att gör man sig större eller onaturlig ställning, då ska det vara straff. Man pratar ju ofta om att rörelse mot bollen. Men att göra sig avsiktligt större, det är, då har man en avsikt att kunna få bollen träffa där också. Och jag är inne på Olofs linje här också. Och här går Strömbergsson emot oss. Och det är alltså armens position, avståndet till bollen och vilken rörelse armen har som ska avgöra om det är straff eller inte. Och här ska vi titta på den en gång till. Så kommer ju armen, tycks det ut, va, från Bangoura precis innan bollen träffar den, eller? Ja, och det finns ju ett skäl till att flera av hans lagkamrater står och håller. Förvisso så, men man där vill ju hålla händerna. Och ibland ser vi försvarare som har händerna knäpper ihop bakom ryggen för att just inte ta den risken. Han står i en mur och hoppar ut med armarna. Det finns ganska många som, tidigare var det så, som hoppade upp i mur. Och så sedan, om vi får visa bilden här inne från studion sen, som hoppar upp med en arm så här när man hoppar upp. Vi ska bara titta på Bangoura-träffen där först. Nu får du hoppa upp armen. Som hoppar upp så, och så sedan med ansiktet åt sidan. Nej, och så sedan så hävdade att jag såg ju inte bollen. Chans att säga. Och menar därför att ja, det var ju ingen avsikt. Men avsikten med att hoppa upp med den dit, det är ju just att kunna bli träffad. Och jag tolkar faktiskt det här på samma sätt. Strömbergsson friade. Gjorde han rätt eller fel? Han gjorde fel. Fel. Okej. Strömbergsson har två av tre rätt då, med andra ord. Ni är helt överens rakt igenom faktiskt. Ett ut-